har bestämt sig, kungen nobbar prinsessan Märta Louise bröllop. I slutet på augusti gifter sig den norska prinsessan Märta Louise. Men den senaste tiden har det varit en del skandaler kring det norska kungahuset och nu visar det sig att vår svenska kung och drottning inte kommer att delta på bröllopet. Den 31 augusti gifter sig den norska prinsessan Märta Louise, 52, med sin omtalade kärlek, amerikanen och sjömannen Durek Verrett, 49. Prinsessan Märta Louise är en del av det norska kungahuset. Hon är dotter till kung Harald den V, 87, och drottning Sonja, 87. Hon är den fjärde i den norska successionsordningen, efter sin yngre bror kronprinsen Håkon Magnus, 51. Hent har nyligen rapporterat om skandalerna kring kronprinsens fru Mette-Marits äldsta son Marius Borg Hojby, 27, och nu visar det sig att vår svenska kung och drottning inte kommer delta på Märta Louise bröllop. Därför kommer inte kungen på norska prinsessans bröllop. Nyligen fick vi veta att Marius blivit gripen av polis. Han är en del av kungafamiljen, men föddes innan Mette-Marit träffade kronprinsen och har därför ingen kunglig titel. Marius är misstänkt och åtalad för skadegörelse och kroppskränkelse, vilket innebär misshandel eller fysiskt ofredande. Enligt Seoghor ska han psykiskt och fysiskt ha attackerat en kvinna i 20-årsåldern och det hela ska ha skett i hennes egen lägenhet på Frogner i Oslo i början på augusti. Nyligen uttalade sig norska hovet för första gången om händelsen. Det är inte känt vilka som kommer delta på prinsessan Märta Louise bröllop och vi vet därför inte om Mette-Marit eller hennes familj kommer delta på hennes svägerskas stora dag. Men något vi däremot vet är att vårt svenska kungapar inte kommer göra det. Enligt den kungliga kalendern ska nämligen kung Carl den 16 Gustav och drottning Silvia på ett annat evenemang samma dag. Det är världens musikmat som sker i Slottsparken på Stenhammars gods i Flen. Märta Louise och festmannens chockdrag, mamman inte bjuden till bröllopet. Någon som inte heller kommer att delta på bröllopet är Durek Verrets mor Veruska Orkvart, 81. Detta enligt Seoghor. Redan våren 2023 skrev Seoghor att mamma och son brutit all kontakt. I mars 2023 berättade Veruska för tidningen att hon misstycker till Dureks shamanism. Veruska har talat öppet om den snåriga relationen i media och Hent har tidigare rapporterat om att Märta Louise och Durek nu hotar med att stämma mamman. Prinsessan anklagar mamman för förtal och hotar med miljontals dollar i skadestånd om hon inte tar tillbaka sina uttalanden om bröllopet och shamanskapet. Jag kan inte tro det, det är långt över gränsen. Jag är helt förkrossad efter att ha läst brevet, har Veruska sagt och syftat på det brev som paret skickat där de hotat med skadeståndet.